Hallå! Jaha, goddag, goddag. Ni vill väl veta hur jag gör när jag gör glass? Det går väl bra. Det är otroligt komplicerat ifall glassen ska bli fin. För sin glass, det kan man liksom inte göra på rutin, va? Om vi tar det från början, det är kanske lika bra. Så är det torrmjölk som ni ser som kommer in i säckarna. Man tar hål på själva säcken så att pulvret rinner ut och fyller på det här i silon tills att den blir full till slut. Är det något som man behöver när man tänker göra glass så är det socker. Och det har de här i jättestora lass. Ifrån bilen här så pumpar man en annan silo full. De kallas silo, inte burk, för tydlighetens skull. Vi har socker, vi har mjölk. Är det något mer som det ska vara? Ja, klick med margarin är det alltid bra att ta. I den härringade silon må du tro att vi har hällt världens största klick med margarin som vi har smält. Den sista silon, den är lika grandios. Den har vi fyllt med något som kallas för glukos. Glukos är ganska kladdigt som sirap ungefär. Det är en form av socker och det har vi här. Nu har vi allting som vi behöver. Nu ska det blandas ihop i en burk. Och nu är det viktigt att allting blir riktigt, för annars så smakar det urk. Så när mäter man upp varje droppe i vatten, glukos, margarin, och så vägs det på vård det här sockret i sol, och så torrmjölk som också ska i. Och nu så ska jag säga, blir det riktigt intressant. Man värmer mixen så att det blir över 70 grader varmt och homogeniserar den med hjälp av denna pump. Det gör att fettet inte samlar ihop sig till en klump nämligen. Och sen pasteurisering som innebär att man hettar upp på kylen i det snabbaste man kan. Det gör så att bakterierna kan hälsa hem farväl, för får de inte värmeslag så fryser de ihjäl. Och här, i dessa salar, förvaras den färdiga glassmixen i stora, tysta cylindrar. Här är det kallt som på den sibiriska steppen en måndag morgon. Det är oerhört kallt, men inte så kallt att det fryser förstås. Den måste mogna först. Just precis. Och sen ska alltså glassmixen smaksättas så att det blir jordgubbsglass då man. Eller päronglass. Eller citronsmak kanske. Ja, eller kyckling, eller ja, eller cigarr, eller vad som helst. Ja, eller vilken sort man nu vill ha på glassen. Ja, då säger vi väl jordgubbsglass då. Kan vi fortsätta nu? Och nu blir det kallt. Det blir vansinnigt kallt. För nu ska den här jordgubbsmixen frysas till glassen. Här inne snurrar glassmixen runt medan den fryses. Och samtidigt blandas den med luft så att den ska... Ja, man måste blanda in luft för att glassen ska bli glass. För annars skulle den få samma konsistens som torsk till exempel. Eller... Ja, djupfryst torsk alltså. Den skulle bli alldeles stenhård och tvungen att ätas med stämjärn om man skulle ha den i sig. Och nu ska ni få träffa ett märkligt aggregat. Han heter Rollo 3 och är en pinglasapparat. Han kan göra allt, man bara säger till. Hallonsplittar, fruttisar, pistage och vad du vill. Rollo har en brorsa som står här strax intill. Han kan göra strykklad han och heter Flexetill. Och han kan göra bägare och annat smått och gott. Han verkar lite stressad för han alltid har så brått.
verkar bra. Labbet kollar upp att allting är som det ska vara. De ska också testa smaker. Och så sent som häromdagen så uppfann de en helt ny sort som smakar pelikan. Och nu så är det färdigt. Och nu så är det klart. Och nu ska alla glassar packas in med världens fart. Så inte temperaturen blir högre än 25. För smälter de så är vi där vi började igen.